Hej, jag heter Claudia och pratar för Entreprenörsföreningen. Vi är här nu i en lokal vid Redbergsskolan, teaterlokalen, och tittar på en konstnär, en afrikansk konstnär som heter John Nokela. Hans tavlor här som han har gjort, som ni ser, och de är väldigt fina kan jag säga. Det är väldigt unik stil. Jag skulle vilja visa en tavla, men den är lite längre bort, så ni får helt enkelt titta på den andra videon så kommer den finnas med där. Och det här då är den 27 juni, lördagen den 27 juni. Vi har varit här på hans utställning och han har massa tavlor som han har tagit med, väldigt fina. Jag skulle faktiskt vilja köpa i alla fall 3 av dem, garanterat, helt säkert. Sen vet jag inte vad de kostar, men datum är saken att göra. Det har varit folk här och tittat, fikat lite, tyckte att tavlorna är väldigt fina. Och han har faktiskt personligen gjort en tavla till oss i Entreprenörsföreningen som vi kommer få sen av honom. Som ska föreställa då Afrika. Och att Afrika, hans motiv var att Afrika ser ut som ett mans ansikte. Och Afrika gråter för att det är så mycket dåligt som händer i Afrika. Det är så mycket på gång där som resten av världen ibland kanske bara ser förbi. En väldigt fin tavla av honom och vi är väldigt tacksamma för att han är så vänlig och skänker den till oss. Jag vill också då bara påminna om att vi snart kommer ha vårt första stora event den 3 juli i Berg 211 som ni jättegärna får komma på. Det är från 15 år uppåt och inträde 100 kronor. Det var allt för mig tror jag. Tack så mycket.